Hallå, hallå! Nu ska vi spela en låt som heter Gunnar grillar. Och grillar, det kan man ju göra i alla väderlekar, nästan. Utom när det spöregnar, då funkar det ju inget bra. Men tänk vad härligt om man är ute och åker skoter eller åker skidor eller något liknande. Och så får man grilla sig en god, härlig hamburgare eller en korv. Det är ju jättemysigt. Och det här ska ju nästan se ut som ett grillbord. Att man ska kunna lägga något gott här. Men det är ju inget bra, för då har man liksom ingen gitarr kvar. Så det är ju dumt faktiskt. Men onekligen skulle det vara fantastiskt om det här skulle funka. Men det funkar ju inte. De här är spunna och de här är i plast. Och då skulle det smälta och den här skulle brinna upp. Nej, vi får lägga glöden på någonting annat. Och glöden får bli just att jag grillar dig nu i det här. Kolla nu läget här. Vi lägger tummen så vi har något stöd här för den. Och vi ska jobba med de här fingrarna. Vi kommer att spela lös sträng. Första. Och tredje bandet. Och då använder vi oss just av ettans finger och treans finger. Och nu är det så fiffigt här. Jag har skrivit här. Kan vi tända upp den här? Kolla. Wow. Då blir det så här. Tonnamnena är E, den där, F och G är där. Så E, F, G. Vad tror ni? Ska vi testa? Jag kör igång den här nu. Här kommer den. Åh, en sån där skönt pianointro. Är ni beredda nu då? Man kan använda ett finger eller två fingrar här. Tjusigt. Här kommer ett mellanspel. Nu ska jag visa lite finess här. Man kan skaka lite på den här. Då får man ett vibrato på sista tonen. Det är lite tjusigt. Kör vi igen då. Och lös sträng. Åh, vad tjusigt. Och vet ni vad? Det här är inte så mycket just nu. Ni kan nog höra att den vibrerar lite grann. Så. Där har ni sett de som spelar fiol. De gör ju sånt här vibrato. De som spelar elgitarr gör sånt här vibrato. Man måste absolut inte göra det. Man kan bara spela så här. Då är tonen alldeles så här va. Men då får den liksom ett liv. Den här tonen. Så det kan vara lite överkurs. Om man känner för det. Men det där var Gunnar grillar eller PA grillar. Nu ska ni ha det så bra. Öva massor. Hej då!